inget. Det finaste marknadsståndet i hela staden. Nej. Hur går det businessen? Måste han filma mig? Det går jättebra, det går utmärkt. Vi är såna knallar här. Halva priset. Halva priset. Oj. Kom och köp. Töm hela lagret. Ja. Köp nya grejer. Ja. Ja. Och gamla. Ja, vi ska se här nu. Hej. Hej. Tar ni kort? Ja, det gör vi faktiskt. Det är visligen. Ska du slå din pil? Det är ju fullständigt strålande. Vad modernt det har blivit, direktör. Ja, vi hänger med här på Kurra. En gammaldags modern leksaksaffär. Filma andet. Han har mycket pengar. Hon gillar att jobba i grupp eller? Ja, det är kommer hela släkten, vet du. Ja. Så är det. Kul att se. Ha det bra. Du är bäst på det. Nej, det vet jag inte. Jag tycker synd om mig kanske. Räkna snabbt. Nej, men detta är ju ett par grejer där, och det är förklart. Ibland står man på arenan och tittar. Ja, det är nog bäst. Det finns varma. Måste ni gå allihopa på en gång samtidigt? Ja, då delar de på ger de pengar till. Vem har mest då? Det är kungen. Men Claes, de går till alla han känner. Flyktinghjälpen, har ni en krona? I butikerna. Och jag tänkte göra så här att till någon här vid. Men ni ska få köpa den här utav mig för 100 kronor. Är det någon som är intresserad så kommer ni fram till mig så får ni köpa en salt och pepparkvarn här för 100 kronor. Och det kan bara hända på Staples. Välkomna till mig! Ska
Ursäkta mig, vad gör du? Jag leker lite med sand. Bygger lite sandslott och så. Jag hade fått betala över 800 kronor. Nej, jag är bara 25. Ni får fortfarande här för 200 kronor. Ska du bygga någonting med den sen då? Ja, jag tänkte det. Jag har inte bestämt mig vad det blir för slott ännu bara. Ring muren kanske. En sån här stor saltkvarn och en likadan pepparkvarn. Till havs. Ja, för att vi är på väg. Vi är på busskorgen. Ja, det blir kostnad. Tommy Pretorius heter han. Ja. En medarbetare i Radio Sjuhärad, P4. Ja, ska vi gå och sända lite radio nu? Att du kunde sjunga, Tommy, hade jag inte en aning om. Nej, men det kan jag inte. Och du har kören med dig, säger jag. Ja, vi är sista. Äntligen! Nej, men tjena, vad har du för special idag? Det är massor fina ostar, Gunnar. Ja. Och det är idag vi kör 3 ostar för 100 kronor. Kors då? Sen, det är som är godaste. Men då tjänar du ju inga pengar. Vi tjänar inga pengar. Idag är chorizo som görs med lammkött faktiskt. Vi grillar direkt och får kunderna smaka. Det är det som är hela. Så det är, om lite stund det kommer bli klar. En bit va? Så vi kommer grilla detta och så ni får smaka gärna. Se fram emot det, du. Tack så mycket, Gunnar. Jajamän. Jag tänkte det. Jag undrar om du är nordhört eller sydhört. Ja, det var så. Jag är uppvuxen i Ringle, faktiskt. Då är du nordhört. En trippel. En gulligan. Jag kan inte ha någon i alla fall.